har du sett någon gömmer sig, Annika? I gräset? Ja, jag tror att hon inte syns. Titta där, ja. Jag gillar den här hesa rösten. Oj, plumsar det igen bland fiskarna. Han får tag på någon fiskmat där, Janne. Ja, han pratar med någon idag. Skönt att greppa. Men hon är nog snabbast.